förstår ni mig. Vad var det jag tänkte på? Sen har jag... Hej och ni som är på väg in, jättevälkomna in och sett er. Jag ska bara kort, jag heter Mats Persson och är generalsekreterare vid Riksförbundet Sveriges museer. Jag vill bara hälsa er hjärtligt välkomna till vårt och Svensk Scenkonst gemensamma seminarium här idag. Vi jobbar en hel del ihop och det här är ett av de exempel på aktiviteter vi gör tillsammans. Eller hur, Ulrika? Ja, jag heter Ulrika Holmgård och jag är vd för Svensk Scenkonst och... Ja, jag håller med dig. Det här är en av flera samarbeten som Svensk Scenkonst tillsammans med Sveriges museer håller på med just nu. Och det kommer mer som vi kommer presentera senare, eller hur? Mm. Men för just nu så lämnar jag över till Pia Areblad som kommer leda det här. Hjärtligt välkomna ska ni vara allihopa. Tack. Tack så mycket Ulrika och Mats. Välkomna hit till... debatt om kulturdriven innovation för mänsklig tillväxt. Det har varit väldigt roligt att prata med det här gänget inför den här debatten. Jag tror vi kommer få ett otroligt spännande samtal. För att lägga grunden till dagens samtal vill jag börja med att definiera orden i rubriken mänsklig tillväxt, kulturdriven innovation. Vad kan det stå för? Och även relatera lite till den forskning som finns på området. Vi vet idag att de länder som har störst delaktighet i kulturlivet har störst innovationskapacitet. Det innebär att där det finns flest kulturkonsumenter och kulturproducenter, där är också innovationskapaciteten störst. Vi vet också att 60% av de jobb som våra barn som går i förskolan idag kommer att ha som vuxna är inte ännu skapade, har inte funnits uppfunna ännu. Och det innebär att de jobben kommer växa fram utifrån hur innovativa vi är i att finna på nya jobb, hitta nya jobb. Kulturens förmåga att skapa nytänkande och utveckling är väl belagda och behövs mer än någonsin idag. Men på vilka villkor kan vi utveckla den här samverkan? Vad behövs för att skapa värde för alla parter? Hur kan vi förstå och lära av varandra i mötet mellan kulturinstitutioner, andra samhällssektorer och näringsliv? Framför mig här har jag en panel som har stor erfarenhet av de här frågorna och också olika infallsvinklar till frågorna. Innan vi startar samtalet så vill jag bena upp begreppen som finns i rubriken. Och det här är mina sätt att definiera det för att vi ska ha samma plattform att stå på. Kulturdriven innovation, det är innovation som initierad av kulturella kompetenser. Så väljer jag att definiera det idag.
När det gäller att definiera innovation, som är ett begrepp som vi slänger oss med ganska mycket senare de senaste åren, så utgår jag från den definition som Näringsdepartementet gjorde 2012. Och jag tycker den är väldigt spännande och jag läser den för er. Innovation handlar om nya och bättre sätt att skapa värde för samhälle, företag och individer. Innovationer är nya lösningar som svarar mot behov och efterfrågan i vardagen och omvärlden. Värdet uppstår i nyttiggörandet och tillämpningen av en idé. Värdet som skapas kan ta många former, ekonomiska, sociala eller miljömässiga värden. Innovation kanske är stegvis eller i stora språng. OECD brukar skilja på graden av nyhet. Det kan vara nytt för organisationen, nytt för marknaden eller nytt för världen. Det stora värdeskapandet i samhället som helhet uppstår då nya lösningar anammas och sprids i samhället. Ordet innovation betecknar såväl processen att ta fram nya lösningar som resultatet av processen, det vill säga de nya lösningarna. Ni ska få en till definition att ta med oss in i debatten, och det är mänsklig tillväxt. I fältet med kulturdriven innovation så handlar det om att definiera, menar jag, olika begrepp och erövra dem och fylla dem med olika slags värde. Mänsklig tillväxt här betecknar tillväxt där social och ekologisk utveckling samspelar med ekonomisk utveckling på ett jämbördigt sätt och liknar det vi kallar hållbar utveckling. Idag är det många, känns det bra med lite definitioner så? Börja med, härligt. Oj, jag välter. Idag är det många på scen och vår tid är väldigt begränsad. Jag har bett alla förbereda 3 minuters svar till en första fråga. Och först ut är Sofie Nyman som är enhetschef på Statens historiska museum. Enhet för kommunikation och publikt arbete, och du har mångårig erfarenhet av större strategiska kulturarvsprojekt. Jag skulle vilja att du delar med lite om hur vikingautställningen växte fram och vad den har gett för effekter externt och internt och de viktigaste lärdomarna. Och jag vinkar när det är 15 sekunder kvar och bryter vid 3 minuter. Varsågod, Sofie. Tack, då ska jag prata väldigt fort så du får hänga med. Du sa vikingautställning och det du menar, det är de 2 turnerande internationella vikingautställningar som vi har producerat och som nu befinner sig en i Kanada och en i Barcelona. Och de kommer gå vidare till ett antal turnéorter världen över de kommande 5-6 åren. Och det är med utgångspunkt från den utställningen som jag för mitt resonemang också. Effekterna externt för den utställningen är att vi har nått över 300 000 besökare. Som vi inte kanske skulle ha nått om vi hade haft den på hemmaplan i Stockholm. Vi har en vikingautställning där som är stor, men de här 2 turnerande utställningarna är ännu större. Vi har jobbat under många år för att producera de här 2 utställningarna, och för oss har det varit ett stort strategiskt val att kommunicera på en internationell marknad där vi normalt inte har befunnit oss på det viset. Och samarbeta med internationella aktörer, både i produktionsarbetet men också i det turnerande arbetet visar vi olika typer av institutioner. Framförallt inom kulturområdet, museer men också andra organisationer. För oss så har det också inneburit att vi har synts som svensk, alltså institution i Sverige, på en internationell marknad. Det har givit oss kontakter. Goodwill, redaktionellt utrymme, reklam och också följden av det olika typer av förfrågningar kring ytterligare samarbeten och samverkansidéer. Våra experter tillfrågas på en internationell marknad och våra föremål som vi har att förvalta görs tillgängliga för väldigt många fler. Internt så har det här lett till att vi har behövt träna oss i att tänka nya affärsmodeller. Vi har blivit helvetiskt bra på att förhandla och träna oss i juridik på ett sätt som vi kanske inte hade tänkt oss från början. Vi har också lärt oss att samarbeta på en internationell marknad där det svenska sättet att arbeta inte alltid är det som är allenarådande. Och det har, tycker jag, givit oss en stor ödmjukhet, men också tydliga
bilder av vad vi behöver stå för, vad som är skallkrav och börkrav för oss, men där vi också har möjlighet att förhandla. Hur ser förhandlingsutrymmet ut? Vi har tränat vår lyhördhet i organisationen och vi har också tränat oss på att behöva vara mer flexibla. Att låta våra medarbetare växa med uppgiften och också förstå när vi har möjlighet att påverka och när vi behöver ta ett steg tillbaka. Och de här kreativa processerna som vi har jobbat i har ju också tagit tid. Så att en lärdom är ju att samarbete, och det kommer vi kanske komma tillbaka till, samarbete och samverkan tar tid. Tack Sofie. Jag har en kort följdfråga till dig. När vi pratade innan så pratade du om den delande makten när man går in i samarbetsprojekt. Alltså att uppmärksamma den delade makten. Vill du berätta lite om de tankarna? Ja, alltså när man går in i ett samarbete eller samverkan så måste man ju fundera på om man gör det med en välvilja om ömsesidig respekt. Och olika typer av samarbeten kan ju naturligtvis se ut på olika vis, ekonomiskt, juridiskt, idémässigt. Men jag tror att man måste ta någonstans i diskussionerna en diskussion kring också maktfrågan. Vem är det som har makten att säga ja eller nej, fatta vissa beslut inom ett samarbetsprojekt eller en samverkansmodell? Och den frågan får man inte rygga för den kommer förr eller senare att komma upp på bordet när man är oenig. Och i vårt fall så har vi haft den frågan uppe och vänt vid ett flertal tillfällen. Men jag tror att det är en fråga som vi behöver brottas mer med, och inte minst när det också handlar om att öppna upp våra institutioner för andra aktörer i medskapande processer och så vidare. Då är den frågan central. Tack så mycket. Dragan Bovic, du är i grunden musiker och musikproducent och för detta vd för Malmö symfoniorkester samt för detta programdirektör för Rikskonserter och har stor erfarenhet av musikindustrin. Skulle du vilja berätta om några projekt som tangerar kulturdriven innovation som du har erfarenhet ifrån? Vilka lärdomar har du dragit? Ja, jag har två stycken exempel som man kan lyfta i det här sammanhanget. Och ett av dem är att inom Malmö symfoniorkester och Malmö konserthus så har vi undersökt möjligheten att utveckla samarbetet med andra aktörer och näringsliv då, framförallt inom näringsliv så att säga, och då internationellt. Så att många orkestrar använder ju idag möjligheten att nå ny publik genom att spela konserter från dataspelsindustrin, dataspelskonserter. Det har vi försökt utveckla och göra ännu mer närmande till dataspelsindustrin internationellt. Och där har vi ju då börjat med att spela in musik till de titlarna. Vissa titlar, ganska stora titlar internationellt, där Malmö symfoniorkester är den orkester som spelar. Och då kan man säga då konkurrerar man med, på den internationella marknaden med de befintliga orkestrarna som jobbar inom filmindustrin och dataspelsindustrin och finns där. Men förutom det så har vi också fortsatt samarbetet, att fördjupa samarbetet med industrin, där vi tyckte var väldigt lyckosamma, eller både och. Det har varit en del problem också, något som det är när man startar nya processer. Till exempel så har vi då bjudit in dataspelsindustrin till de här konserterna, så upplåtit foyerytorna där de har kunnat exponera sina produkter, och därmed har vi fått en enorm närhet till den publiken som då använder, det vill säga ungdomar, mest numera kanske även medelålders som spelar dataspel, och då också samarbetat med industrin, att de ingenjörer och de utvecklare har kommit till konserthuset och haft föreläsningar med ungdomar för att beskriva hur man skapar dataspel, hur man kopplar musiken, hur kraften i musiken i både filmindustrin och dataspelsindustrin. Och då har det varit oerhört spännande att se hur viktig musiken är inom dataspelen idag. Och där den symfoniska musiken är väldigt, väldigt viktig för att skapa de upplevelser som man har totalt i den kommunikationen mellan spelen och de som brukar. Och då är det också en bredare palett som man kan använda, där de här
ingenjörerna som kommer och demonstrerar och visar hur man skapar de här spelen öppnar ju upp för ett intresse för en publik som vi aldrig normalt, eller som vi har väldigt svårt att nå i bland vår traditionella publik. Så det har varit väldigt lyckosamt. Vill du säga, exempel. Ja, vill du säga kort om några lärdomar ni har dragit? Ja, vi har både internt så har vi lärdomar att så att säga utveckla sätt att öppna den här konstformen mot nya sätt att arbeta, och där behöver vi mer samverkan mellan olika institutioner för att så att säga för att utveckla internt i våra egna institutioner, för vi har ju en gammal tradition som vi så att säga sitter fast i mycket. Tack. Stina Westerberg, du är generaldirektör för Musikverket och ledamot för Riksförbundets museumstyrelse. Skulle du vilja berätta lite hur ert arbete bidrar till kulturen och innovation, alltså Musikverkets arbete? Och jag har också bett dig ta lite din roll som ledamot i styrelsen för Sveriges museer och ställa lite statistik. Precis, jag får börja. Jag tror jag ska börja med Musikverket. Musikverket jobbar ju med, har ju två ben kan man säga, kulturarvsdelen där vi jobbar med museum och samlingar och annat inom musik, teater och dans, kulturarvet. Men vi har också en stödordning där vi delar ut 25 miljoner om året, musikplattformen, till det fria musiklivet. Och där kan man verkligen prata om innovation. Det är ju inte Musikverket som på något sätt har någon risk, utan det är ju musiklivet själva och musiklivets aktörer. Och de här statliga pengarna, 25 miljoner, kan ju låta väldigt lite, men kombinerat med Kulturbryggan, Konstnärsnämnden och Kulturrådet så är det ändå ganska mycket pengar per år som går till innovation och utveckling och nya konstformer. Och där kan man säga att det finns ju en oerhörd bredd i vad kulturlivet av konstnärerna själva väljer att jobba med för typ av utveckling. Det är någon form av riskkapital som staten lägger in utan att egentligen ta en risk, utan det är konstnärerna själva som bär hela risken. Och vi pratar ju om allting från mjukvaruutveckling till olika typer av spännande format för att uttrycka sig med kroppen och därigenom få ett tonande resultat, till nya sätt att möta publik. Det är alla möjliga olika typer av festivaler som får stöd, och det är både internationellt och nationellt naturligtvis. Det är väldigt mycket ny musik som blir skriven. Det finns också en koppling till våra arkiv, för att det är väldigt många som går in, väldigt många musiker och skådespelare som går in i arkiven och tar avstamp där och skapar någonting nytt. Och det är en otrolig källa till nyskapande. Jag tror att det är en fantastisk förutsättning som vi har, det här att det finns pengar som är någon form av riskkapital som ändå inte kräver någonting tillbaka. Alltså det här med att man kan söka pengar för att få utveckla sin konst och sig själv och skapa nya affärsidéer skulle jag vilja säga. För det blir också väldigt mycket tydligare att man hittar nya samarbeten som leder till helt nya typer av projekt. Men där det inte finns en riskkapitalist som säger jag vill ha tillbaka lite pengar, det måste gå med vinst. Utan det finns en möjlighet att verkligen chansa och våga göra nya saker. Det tror jag är oerhört viktigt. Det finns en där bottnar på något sätt, det är källan till kreativitet, att också ha tid. Musikverket har också förmånen att vara huvudman för EMS, elektromusikstudion. Där kan man nu titta juninumret av The Wire, en stor artikel om EMS som fyller 50 år. Och där kan man se, under 50 år så är det en elektromusikstudio där ljudkonstnärer och andra faktiskt kan logga in och ta plats och jobba med sitt eget skapande. Där vi så att säga faciliterar det här. Tittar man på kulturarvssektorn så är det ju helt otroliga siffror som har kommit fram. Vi har ju bett SIFO mäta. Och varannan svensk, om man tar nu att det är vartannat huvud, det beror väl lite på hur man räknar, men om man bara pratar numerär så är varannan svensk går på museum en gång om året. Det är ju rätt många av kollegorna i museibranschen som sitter här. Vilken kraft vi har. Möjlighet verkligen. 2/3 av den gruppen går på museum under sommartid, i semestertid. Så det är klart att här finns en enorm kraft för besöksnäring och annat. Men vilka mötesplatser vi har när vi når så många människor med vår verksamhet. Och det är ju en mer eller mindre en tradition på museerna idag att verkligen ta upp också väldigt viktiga samhällsfrågor. Att våga bottna i en diskussion som är
ligger liksom lite, går lite utöver att bara visa samlingar. Vi, berättar man om vikingar så berättar man om samhällsutveckling och folkvandringar och allt möjligt. Man pratar om andra frågor. Och här har vi en fantastisk möjlighet att nå väldigt många människor. Och det är ju otroligt glädjande, tycker jag, när man ser de siffrorna. En kraft, verkligen. Tack så mycket. Mm. Astrid Olsson, du är mode- och kostymdesigner och grundare av Fifth Avenue Shoe Repair. Och jag skulle vilja be dig berätta lite grann, hur arbetar du i din egen innovationsprocess? Ska vi se, så att det inte låter för högt. Hej allihopa. Jag har väl jobbat nu ungefär 10 år med vårt varumärke som jag och min sambo satte till verket, som numera inte finns. Nu jobbar vi frilans. Vi jobbar, jag är upplärd traditionellt skräddare och jobbar på docka. Jag använder mig utav slumpen väldigt mycket, och det här pratar jag ganska mycket om när jag träffar elever och håller föredrag. Jag tycker att slumpen är en av de absolut viktigaste ingredienserna i att hitta någonting som är kreativt. Och slumpen kan man inte kontrollera, man kan inte ta tid på den, och den genererar inga pengar överhuvudtaget. Men det är, utan slumpen så hittar vi liksom inte någonting nytt. Vi måste skapa någonting som är någonting vi inte kan kontrollera, någonting vi inte ens kan se. Vi måste gå förbi det vi liksom kan skapa. Jag tecknar en del givetvis, men det jag känner att det jag tecknar, det kan jag alltid, det har jag sett någon annanstans, eller jag har sett bitar av det, eller jag har sett en glimt av det, eller jag har haft en dröm om det, eller så vidare. Jag lånar delar av någon annans arbete eller av mitt eget. Men när jag, så därför tvingar jag mig ofta att jag jobbar med skräp, jag jobbar med snuttar som har blivit över, på saker som har fallit på golvet. Jobbar på docka, så en sån fullskala. Och så jobbar man sig fram och så hittar man liksom de bitarna som kanske passar ihop. Och den ena delen leder till den andra. Så kommer man liksom framåt, och då är det, blir det faktiskt någonting som jag inte själv hade kunnat komma fram till, att det här skulle bli en kappa med en sån här form eller sån här längd. Så att, jag har jobbat inom den icke-kulturella delen, kan man säga. Den här modevärlden som är liksom, vi jobbar med kultur fast lite ful kultur kan man kalla det. Sådär. Det pågår ingen kamp, men det finns ändå någon slags här outtalad kamp om det här. Alltså, kan inte du berätta konkret om den här kappan? För jag tyckte det var jo, så ja, jag ska komma till den här kappan. Och då är det så här, vad ska man säga? Man kan inte, vad ska man säga? Jag pratar ofta med säljare, jag pratar med ekonomichefer och liknande. Ja, men vi behöver en till sån här kappa som säljer så mycket. Ja, okej, men då vill vi ha en lång kappa, för det sålde bra förra året. Ja, men okej, då har vi redan satt en ram. Där finns det ju redan en bild. Då ska jag ju återskapa någonting som jag redan hittat. Det vill säga, jag kan inte hitta en ny. Jag kan inte bygga en Apple på det sättet. För att det är ingen som vet att den här datorn eller det här systemet, allting som vi alla jobbar med idag, som är så självklart, det fanns inte för 15 år sedan. Jag måste bygga någonting som är helt nytt. Den här, tillbaka till den här kappan, så var det så att vi hade en kappa under många av de här åren som vi kallade för upside down coat. Anledningen till det är att jag byggde upp den. Det var en ganska avancerad form. Jag jobbar med drapering, slump och dekonstruktion, kan man väl sammanfatta det med. Och man bygger ihop, och det är ting mellan collage och bygge. Så gick vi på lunch allihopa, och så ramlade hela den här toalen ner i ett enda stort rul. Och då sa jag till henne, med assistenter, för jag hade ett möte, kan du snälla bara sätta upp den så att vi kan fortsätta jobba när jag kommer tillbaka. Och så kom jag tillbaka in, och då har hon satt upp den upp och ner. Och alla bara, gud, den är upp och ner, herregud. Nu har vi har ingen hierarki i ateljén, utan vi jobbar lite med det, den som slänger in bästa idén vinner, lite så. Inte alltid, för det är jag som bestämmer, men typ. Men den här kappan, det fanns någonting. Och helt plötsligt så inser jag liksom att det här är ju 100% slump. Och den här kappan, vi har sålde hundratals av den här kappan. Den har blivit kopierad av danskar och tyskar och you name it, och vi har suttit i rättsprocesser. Men den här kappan är liksom en av de grundpelarna vi hade. Och det var ingen i säljkåren som hade kunnat peka ut den här som en säljbar produkt överhuvudtaget, eller som någonting som någon skulle vilja ha, och absolut ingenting man skulle vilja återupprepa. Så att, ja. Tack så mycket Astrid. Robert, ja. Du är regissör, skådespelare och psykolog och verkar nu i ett konstnärsresidens på Interactive Institute i Göteborg. Du driver även en innovativ plattform som heter Scenlaboratoriet, där man utforskar gränsen mellan scenkonst, teknologi och psykologi. Vill du berätta hur Human and Machine-projektet växt fram samt lärdomar från det? Ja, Human and Machine-projektet började som en idé mellan mig och Carl Heath. Vi
ville bygga en teaterföreställning mellan en skådespelare och en robot på scenen, där vi kopplade upp skådespelaren med olika typer av sensorer, neurosensorer, biosensorer, rörelsesensorer, för att bygga en feedbackloop mellan skådespelare och robot, för att se om det gick att skapa en kommunikation lite som den du och jag har när vi pratar med varandra. När maskinen så att säga förstår vad jag säger och det ger en respons som ger mig en respons, etc. etc. Och det som var intressant för mig i det projektet, det var att jag är nyfiken på vad det är som gör att vi uppfattar saker och ting levande på scenen. Och jag ställer mig frågan om det är möjligt att lyfta upp teknologin på scenen och för att svara på helt enkelt på nya frågor som dyker upp i den teknologiska verklighet som vi lever i idag. Det är vårt sätt att samverka med varandra har förändrats de senaste 20 åren och det fortsätter att förändras. Och de historierna får för de plats helt enkelt. Det blir möjligt genom att vara på Interactive Institute som forskningsinstitut. Vi började samarbeta och just i det här att försöka förstå varandra som konstnär eller som teknolog. Där uppstod väldigt, väldigt mycket av resultatet i arbetet. Alltså det är vi arbetar processorienterat och teknologen säger vi arbetar med prototyping sessions. Alltså vi hittar gemensamma förståelser och gemensamma riktningar. Och hela tiden så försökte vi arbeta med någon typ av öppen process. Det vill säga vi hade en processblogg där du med bilder, med filmer, med du kunde följa manuset när det utvecklades, etc. etc. Och just i den här öppenheten och i kommunikationen är väl det starkaste resultatet av det här. Dels det här att försöka närma sig en förståelse där scenkonsten och teknologin någonstans stod på samma plats i plattformen. Det var inte beställningsverk, nu ska vi bygga det här. Utan nu möts de här två miljöerna och vad uppstår? Om teknologin har samma plattform som de traditionella scenuttrycken, vad händer? Och dels i den här öppna plattformen som vi hade utåt där folk liksom kunde ta del av vad vi gjorde och vi tog del av makerkulturen och var på ett makerspace i Göteborg och arbetade och visade för medlemmar och för gäster och fick respons hela tiden. Och vi fick oväntade svar, vi fick en robotutvecklingsfirma i Pittsburgh hörde av sig som vi hade ett samtal med. Vi hade en neuroforskare i Lyon som vi hade ett samtal med. Och det visade sig att, alltså, att vår process, även om den är liksom inte i närheten av en neuroforskares vardag, så kunde den fungera som en katalysator och ge nya intryck och nya tankar för henne. Och även för Interactive Institute kunde Human and Machine fungera lite som en icebreaker eller en startpunkt när man inledde nya samarbeten, nya forskningssamarbeten, för att man satte en innovativ ribba väldigt högt. Du kunde beskriva det här projektet. Och det projektet öppnade upp för nya tankar och nya möjligheter, en annan mindset i samarbetet med de nya kunderna eller nya samarbetspartners. Tack så mycket. Tack. Robert. Sten Silander. Du är möbelsnickare, designer, datorspelsutvecklare som nu arbetar med affärsutveckling och internationalisering inom KKN, kulturella kreativa näringar, på Media Evolution. Vill du berätta om ett projekt som är ett exempel på kulturdriven innovation som du har engagerat dig i? Här ska jag gärna göra. Det är en konstig kombination av att både slöjda att slävar och hålla på med spel. Det som jag vill berätta om är ett projekt eller en process som heter Arabic Game Jam. Ett game jam är en process där man samlar ett antal passionerade och ganska nördiga människor i 48 timmar och så gör man prototyper eller koncept av spel. Arabic är det förtecknet som vi hade till den här som vi har gjort i 3 år. Jag befinner mig i Malmö. Malmö har nästan 50% människor med andra kulturella kompetenser än de svenska. Vilket gör att det är väldigt intressant. Så vi startade den här game jam-processen, Arabic game jam-processen, med utgångspunkt i den arabiska kulturen, riktat mot den arabiska marknaden. Den arabiska marknaden består av ungefär 550 miljoner människor, varav hälften är under 25 år. Det vill säga det finns en jättestor marknadspotential om man använder en annan kulturell utgångspunkt för att skapa interaktiv underhållning eller interaktiva applikationer för den marknaden.
Och det här har resulterat i faktiskt ganska fantastiska saker. Vi har haft ungefär 200 personer, 250 personer involverade i de här processerna. Vi har utifrån det här så har det startats ett nytt förlag som distribuerar dataspel i Mellanöstern. Vi håller just nu på att förhandla med Al Jazeera för att se en distribution kring de här koncepten. Och spelen har väldigt annorlunda uttryck, väldigt annorlunda gestaltning. Själva spelmekaniken kan se likadan ut, men det kulturella innehållet blir helt annorlunda om man använder en annan kulturell utgångspunkt än vår västerländska. De får också en annan förändringspotential eller en förändringskraft i den regionen än vad spel normalt sett får i den västerländska världen. Vilka var det som var med i det här Europe Game Jam? Det var en blandning faktiskt utav människor med arabisk kulturkompetens och professionella dataspelsutvecklare, studenter, andra engagerade som tycker att det är kul att göra spel 48 timmar utan att sova. Så där. Så, ja. Var det också representanter från olika konstformer med i jammet? Det är intressant att spelen är ju egentligen något slags enorma multikonstverk faktiskt, där ljud, bild, visuell information, interaktivitet, mekanik, alla möjliga saker. Det är nära en industridesignprocess egentligen. Det finns väldigt kollaborativa designprocesser involverade i att göra spel. Så därför tror jag också att spelen kommer att ha större och större betydelse, eller den sortens processer där man kombinerar olika kulturella uttryck. Tack så mycket. Per-Olof Remmare, du är projektledare för arbetet med kulturella och kreativa näringar sedan 2010 på Tillväxtverket. Du har en bakgrund som arkitekt och samhällsplaneringsledare. Jag har bett dig förbereda lite grann, hur arbetar Tillväxtverket för att stimulera kulturdriven innovation? Och vad har de satsningar ni har gjort sedan handlingsprogrammet lanserat lett till? Varsågod. Tack Pia. Jag tror att det är på sin plats att inleda lite kort med Tillväxtverkets tre huvuduppdrag. Vi har ett näringspolitiskt uppdrag som handlar om att skapa fler växande företag. Regelförenkling, det ska vara lättare att driva och starta företag. Vi har också ett klart och tydligt regionalpolitiskt uppdrag att jobba med regional utveckling i alla delar av landet, alltså fler starka regioner. Och vi har också ett tredje uppdrag, vi är förvaltande myndighet för ERUF, Europeiska regionala utvecklingsfonden. Och det som Pia säger, att vi har varit en av tre koordinerande myndigheter för handlingsplanen för kulturella och kreativa näringar. Och det arbetet avslutades för ett och ett halvt år sedan nu. Under den här tiden så höll vi ihop arbetet med fyra deluppdrag. Vi jobbade med mäklarfunktionen, nätverk, modeller för samverkan, som handlade om ett infrastrukturbygge där vi utvecklade ihop med regionerna strategiska styrdokument för att stärka entreprenörskap och affärsutveckling inom de här näringarna. Vi har jobbat med ämnet entreprenörskap i högskoleutbildningarna så att ämnet ska bli mer synligt i de konstnärliga lärosätenas läroplaner. Vi har jobbat med inkubatorer, både att lyfta in kulturella och kreativa näringar i Science Park-miljöer och att utveckla särskilda inkubatorer för de här näringarna. Det har sett väldigt olika ut över landet. Och vi har jobbat med att ta fram branschguider, rådgivning till företag, hur det är att starta och driva företag inom de här näringarna. Och de finns på www.verksamt.se. Så gå gärna in och kika där. Där finns det stöd och råd, förmedling av goda exempel och så vidare. När arbetet med handlingsplanen var slut så har vi gått vidare. Vi hade inga nya pengar från regeringen, men vi har ändå funnit det här prioriterat. Och vi har tagit från vårt näringslivsanslag och skapat ett eget nytt program för kulturella och kreativa näringar under en treårsperiod. Och där har vi valt att fokusera på fem områden, på internationalisering, på samarbete med nationella branschorganisationer i syfte att stärka och näringsutveckla inom respektive bransch.
fortsätta den regionala dialogen för att få till de här strategiska styrdokumenten, att de hittar in och blir synliga på den regionala arenan. Och vi verkar för statistikinsamling, för Sverige skiljer sig lite grann från övriga Europa i och med att vi är det enda, ett av de få länder som ännu inte har en nationell kvalitetssäkrad statistikinsamling för kulturella och kreativa näringar. Och vi jobbar också med digitalisering. Det är de frågor som vi har valt att fokusera på. Vill du kort ge några siffror också från mode- och musikindustrin? För ni kom ganska nyligen med en rapport kring det. Ja, som ett led i det här med att jobba med statistikutveckling så har vi valt två pilotområden. Mm. Och det ena är då modebranschen där vi har en 11% ökning från och med 2012. Det är alltså de siffrorna som vi har mätt nu. 2013 års siffror finns inte tillgängliga ännu. Och tittar vi på modebranschen, musikbranschen har det varit en 17% ökning under samma period. Mellan 2009 och 2012, eller 10-12? Ja, från föregående år. Okay. Från 2011 till 2012. Mm. Och de här siffrorna har vi ju inte mätt längre tillbaka än 2010. Nej. Tack så mycket. Vi ska nu börja öppna upp samtalet lite grann. Och jag vill börja ställa några frågor till Dragan och Stina. Vad behövs för att fler kulturinstitutioner ska vilja samverka mer med andra samhällsaktörer? Vem vill börja? Ska jag börja? Jag tror att om vi tar scenkonstinstitutionerna så tror jag att man behöver bra exempel för goda exempel för hur det fungerar och ta fram dem. Och även där så är det väldigt, väldigt viktigt att det inom branschen hela tiden diskuteras och läggs fram förslag på hur man ska samverka inom de organisationer som finns inom scenkonsten. Mm. Så det finns väldigt mycket att göra där, tycker jag. Goda exempel. Ja, jag tror att det är viktigt att ta fram goda exempel och visa det och inspirera varandra kring de här frågorna. Och hur tänker du? Ja, men jag håller precis med dig. Alltså man behöver visa hur man jobbar, hur man kan jobba. Och det här med att förhålla sig affärsmässigt, alltså hur en kulturell konstnärlig institution så att säga verkar och hur organisationen och ledarskapet är uppbyggt och även den finansiella strukturen och jämföra det med hur man jobbar i näringslivet. Det är inte alltid det där riktigt möts. Så det att hitta goda exempel där man har liksom lyckats hitta det mötet och där man också från en kulturinstitution kan förhålla sig affärsmässigt i relation till näringslivet. Det där tror jag är jätteviktigt. Och det finns ju goda exempel. Det som ni gjorde är ju ett sånt gott exempel. Men jag tror att det handlar också om både om ledarskap och kompetensutveckling inom kulturinstitutionerna. I hur man liksom ska... Man måste på något sätt och man måste förhålla sig affärsmässigt. Det är också så. Vilka fallgropar finns det? Någon annan som vill kommentera det också? Så är ni välkomna. Fallgropar i sådana samarbeten. Ja, all utveckling och kompetensutveckling är ju besvärligt och man måste ge det tid, tror jag, speciellt inom scenkonstinstitutioner som är så gamla och har många uppdrag, och man har ju också ett väldigt viktigt förvaltande uppdrag. Så att det är viktigt att det förankras och att man tar tid till den processen så att det inte upplevs som ett hot eller att man nu, för att ta ett väldigt extremt exempel, ska spela dataspel i konserthusen istället för det som är vårt arv, och där vi måste också vi måste tillvarata de fantastiska kompetenserna som vi har i orkestrarna till exempel, och det är ju det som är där. Det är ju en extremt högpresterande kompetens som man inte får uppleva som ett hot utan som en komplettering, och att det egentligen är en publikutveckling som man måste fortsätta med hela tiden och hela tiden fortsätta att vara innovativ och hitta nya sätt och nya samarbetspartner. Och det är en fallgrop om man tror jag går för snabbt i den processen. Mm. Sofie? Nej, men jag tror också att det är, i många av kulturinstitutionernas verksamheter så har man ju väldigt definierade mål. Det finns en styrning i våra organisationer som vi hela tiden lever med till vardags. Men ska man pröva nya fält så är man ju ute på obruten mark. Och den upplevelsen kan ju vara
lite svårnavigerad. Och då tror jag inte minst just ledarskapet är en viktig fråga för att gjuta mod i medarbetare och samarbetspartners att det här är så att säga tillåtet. Vi vet inte alltid, apropå det som du pratade om, Astrid, kring slumpen, vad det här slutar i. Hade jag haft all den vetskap som jag har idag om vad våra vikingautställningar skulle ha, hur mycket arbete det hade genererat, så jag är inte säker på att vi hade gått in i det. Men jag är väldigt glad att vi gjorde det. Och att man har den flexibiliteten att kunna styra allt eftersom. Och då är ju just ledarskapet och organisationen en viktig resurs för de medarbetare som är inne i de kreativa processerna. Här är en fråga till Robert och Astrid. Vad är konstnärers drivkraft till att samarbeta med andra samhällsaktörer? Vad är den drivkraft? Min drivkraft är, jag är ju specialist på det jag gör. Jag kan ingenting annat alls, kan man säga. Så att jag vill jättegärna samarbeta med alla andra. Det är så. Nej, men för att man måste lyfta varann. Jag tror att det är jätteviktigt. Och det som är min slump kan generera någonting, så kan jag liksom kasta in den bollen och så är det någon som bygger vidare på det. Det är så man lär sig, det är så man utvecklas och det är så man hittar nya vägar. Och det är så stora utställningar blir till eller fantastiska projekt. Det är liksom, jag tror att utan varandra så blir man väldigt ensam och till slut så sluts liksom här bubblan och man hittar inga nya idéer. Så jag tror att det är... Så det agerar i samverkan som är din drivkraft, kan man säga. Ja, nej, men och att man... Vad ska man säga? Om jag kan inspirera någon så kan de inspirera mig tillbaka. Och så fortsätter man så liksom, så att det blir en uppåtgående spiral på något sätt. Vill du lägga till där, Robert? Ja, jag håller med helt och hållet. Det är svårt att överraska sig själv. Med en grupp med människor som arbetar på samma sätt. Det är svårt att hitta överraskningar och de dyker upp automatiskt om du flyttar i kontakt med andra. Och dessutom om du vill prata om eller liksom scenkonst eller liknande och förhålla dig till världen som kanske inte bara är universella utan som även är aktuella. Alltså politiska strömningar eller teknologisk utveckling och liknande, så måste man ut och samla information om vad det är som händer omkring i samhället. Ja, men jag tänker som en fallgrop som ni är inne på, det här med att man bara jobbar med sig själv och sin egna idé. Det är ju på samma sätt om man lyfter det till nivån institution, så är det ju på samma sätt där. Om vi som institution jobbar bara med oss själva och inte vågar utveckla, liksom bryta ny mark eller träffa andra utanför vår lilla ankdam. För det är ju klart att vi blir hemmablinda. Det är väldigt lätt att bli hemmablind. Jag har en fråga som jag har burit på väldigt länge, som jag har skickat ut till er också, som jag vill att vi ska processa lite här idag. Och det finns ju en jättemycket forskning som visar vad kulturen betyder för samhällsutveckling och för mängd olika aspekter. Men ändå tar det ganska lång tid att få verkstad och beslut i den här riktningen. Och jag tänkte börja med de här frågorna till PO och Sten. Och det är, vem behöver förstå kulturens kraft och potential för det ska bli andra beslut eller verkstad? Jag skulle vilja säga att jag tror att det handlar väldigt mycket om utbildning, informationsspridning. Vi kan inte göra nog på det här området. Och det handlar både om oss tjänstemän som sitter där och ska utveckla och jobba med det här. Kulturella och kreativa näringar är fortfarande för många ett abstrakt begrepp. Och alla de här 12 olika delbranscherna som ingår i detta. Och jag tror det är väldigt viktigt att satsa på utbildningar gentemot politiker också. Och då pratar jag inte om politiker som bara kommer ifrån kultur- eller näringslivssidan, utan även inom andra områden. Sociala ekonomin, utbildning, miljösidan, för att få till de här nya gränssnitten som faktiskt kan vara med och bidra till nya innovationer inom det här området. Det är mitt medskick i det här. Ja, jag läser, måste nog problematisera. Vad är förståelse? Och när uppstår den? Är det när det går hem i stugorna? När någonting blir populärt? När någonting blir, vad ska man säga, får ett högt nyhetsvärde eller får en hög publicitet? Jag tänker på Dragans här med datorspelskonserten och Playstick och så, som har fått, det tror jag bidrar till väldigt stor förståelse. För förståelse måste gå åt båda hållen. Både kulturinstitutionerna måste förstå sin kraft och kunna faktiskt prata om den och kunna visa den på något sätt. Och sen så tror jag också att
så att säga, att det stora förändringskraften eller de stora finansieringsmöjligheterna kanske kommer från den mer traditionella näringslivet. Vi måste fortfarande sälja 50% av våra grejer någon annanstans för att vi ska få pensioner och våra BNP ska gå runt och så vidare. Så vi måste ju på något sätt nå ut i världen, och det tror jag att man gör genom kulturella kreativa näringars förändringskraft eller ska jag säga underhållningsvärde eller uppmärksamhetsvärde. Och det behöver Electrolux, Volvo och så vidare förstå också och hjälpa till på något sätt. Så att förståelsen måste nog vara ganska bred för att det ska funka, tror jag. Mm. Ja. Så på goda effekter av kultur. Det finns ju väldigt djupgående forskning kring kultur och framförallt musikens effekt på hjärnan. På Karolinska institutet till exempel har skapat ett centrum. Det finns en fantastisk hemsida som heter Kultur och hjärna. Man kan titta på. Där finns ju också väldigt tydliga exempel på vad musiken betyder och vad man kan faktiskt använda musik till. Rehabilitering av strokepatienter till exempel, eller för barns inlärning eller så. Jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att kommunicera just om resultat som finns också inom forskningen som visar bara rent så kloka, enkla effekter som musiken har på människan. Och jag kan inte nog understryka det, hur viktigt det är att vi pratar och berättar om det vi jobbar med, också berättar ingående om den kreativa processen. Vad händer i? Dela med oss av det. Vad händer när man jobbar i en kreativ process? Vad är det för delar av sig själv man använder? Vad kan hända i ett team där man jobbar i en kreativ process? Det är någonting som vi lite mystifierar också. Det finns en sorts mystik kring det, men jag tror att man kan öppna mycket mer där och berätta om det. Det är jätteviktigt. Jag tror också att det är politikernivån eller beslutsfattarnivån är ju en väldigt central del, inte minst för oss kulturinstitutioner. Och jag tror precis som PO att det är viktigt att bredda den delen, att det inte bara handlar om kulturpolitiker till exempel eller tjänstemän inom det området. Men jag tror också att vi på institutionerna behöver vara tydliga med vilka effekter som vi verkligen, vilken skillnad som vi kan göra i det vi gör, som du är inne på, Stina. Och det finns ju många olika sätt att undersöka det, kvalitativt, kvantitativt och så vidare, som jag tror att flera av oss i museibranschen har verkligen börjat göra också på allvar sedan ett par år tillbaka. Men det tror jag är ett viktigt argument. Men jag tror också att när det gäller att arbeta visavi näringslivet, så handlar det om att vi måste öka förståelsen för på vilka villkor näringslivet verkar. För att kunna föra ett vettigt samtal kring att så att säga få ut maximal effekt för båda, för alla inblandade. Och där är ju en kompetensutveckling kanske på sin plats. För att det är lätt att bara tro att vi ska göra på ett sätt. Men ska vi verkligen bjuda in, så är den här ömsesidiga respekten för varandras förutsättningar som också är viktig. Och även enskilda kulturutövare när man jobbar med varandra. Tack. Jag tänker, vi har hur mycket, jag vill lägga till det också så, Stina, vi har hur mycket forskning som helst som visar vad kultur genererar. Ja. Så jag inledde några, och vet du, i Schweiz sedan 70-talet så visade man på att de barn som hade estetiska ämnen i skolan, de fick högre ämnen än andra betyg. Vi vet detta. Alla vet detta. Men varför händer det inte mer? Jag menar, jag är allvarlig här. Så vem ska vi kommunicera till och hur ska vi kommunicera? Det är allvarligt samtal, för vi håller på att bygga, alltså vi dränerar ju kulturens potential för att bygga samhället. Du pratar om utbildning, PO. Vem ska driva utbildningen och hur ska den gå? Alltså, kan vi tänka lite kring det? Hur kan man göra där? Ja, det finns väl många aktörer på den arenan som skulle kunna komma in. Jag menar, vi som jobbar inom det offentliga har ju en central roll i det här. Jag tänker på arbetet. Vi tog ett eget initiativ på Tillväxtverket under arbetet med handlingsplanen också, och vi skapade då små och stora utvecklingscheckar för entreprenörer och företag att söka. Det var en liten check i form av ett bidrag på 25 000 och så kunde man få en större check med 30% i egen medfinansiering. Och det här var en pilot som vi hade under ett antal år, under 2 år. Och det följer oerhört väl ut för att stärka de här små företagens konkurrenskraft och även kunna nå ut i viss mån på en internationell marknad där tillväxten för de här näringarna faktiskt sker, och ganska snabbt.
Yes. Alltså, jag vet inte, man kan säga dränera och sådär, men samtidigt är det ju så att svenskar är ju enormt, vi är ett väldigt kulturkonsumerande folk. Och tittar man på EU-barometern så är det, jag tror, 76% av alla svenskar som säger att de på ett eller annat sätt interagerar eller tar del av eller själva producerar kultur. Och då, så där kan man ju säga att stämmer den här bilden att det inte är så mycket kultur, eller är det faktiskt så att vi i Sverige, att det går hand i hand så att säga med att vara den här innovativa och ganska välutbildade nationen. Att man ska vara försiktig med vad man så att säga målar upp för man. Man ska önska sig de här renässansutbildningarna så att säga, där det finns, där de konstnärliga ämnena också tar del i skolan väldigt tidigt och finns med. Mm. Jag tänkte vi skulle öppna upp till publiken lite grann här några minuter och sen så rop det. Så, varsågoda, du hade en fråga där. Har vi mikrofon till... ska vi ta någon till dem? Då tar vi upp. Jag heter Lotte Johansson och är från Direktdemokraterna. Vi driver bara en enda fråga, det är mer inflytande till folket. Jag undrar då, när du säger att 76% av svenskarna konsumerar eller utövar kultur, då undrar jag, hur har det förändrats? Kan man se åldersskillnader eller liksom, vilka är det som utövar kultur? Hur ser det ut? För jag är ganska oroad för den yngre det här om forskning som visar att faktiskt, men hur svårt kan det vara om man låter alla ungar spela ett instrument i skolan till exempel, eller göra de här sakerna. Jag är jätteoroad över det här. Tack. Jag kan bara referera, det fanns ju för några år sedan så gjorde Ungdomsstyrelsen en genomlysning av, det är ju definitionen av konstnärligt skapande också tycker jag, den är ju jätteintressant och det blir ju en förskjutning naturligtvis. Vad anser vi idag är konstnärligt skapande? Är det alltid när jag spelar ett instrument eller är det när jag sitter framför min dator och gör musik eller på vilket sätt? Och då Ungdomsstyrelsen, deras siffror visade ju att man ansåg att 90% av alla ungdomar i åldern, alltså det vi definierar som ungdomar, alltså, så var ju upphovsmän på ett eller annat sätt. Det vill säga producera text eller bild eller på någonting annat på internet eller på nätet. Och det tycker jag är, alltså, det blir ju en förskjutning naturligtvis. Man använder nya metoder för att vara konstnärligt skapande och för att vara kreativ. Så att det går inte att säga absolut. Men det är klart att kulturskolan har en jätteviktig roll att spela för att folk ska vara delaktiga och få tillgång till att själva utöva naturligtvis. Alla de här siffrorna finns på EU-barometern. Det går att läsa där. Man kan titta, bryta ner i ålder och sådär. Tack. Jag heter Marie Alser och kommer från Brewhouse i Göteborg. Jobbar både strategiskt och operativt med affärsutveckling för just företag inom kulturella och kreativa näringar. Jag har en fråga till Tillväxtverket. Om det här pilotprojektet med kompetenscheckar föll väl ut, vad hände sen? Som alltid när man jobbar med någonting så fick vi ju lite kritik för arbetet med handlingsplanen och de här 9 deluppdragen som regeringen skickade in, att det kom inte entreprenörerna och utövarna till godo. Och därför tog vi det här initiativet som jag nyss refererade till. Och det här var alltså en pilot på försök och det pågår en dialog om behov av översyn över det här systemet, beroende på att det system som finns idag, oavsett vilken bransch vi pratar om, för att söka affärsutvecklingscheckar stänger ju ute de här små företagen. Mellan 95-97% kan inte söka för att de uppfyller inte kriterierna. Men vi har inte mätt och följt upp exakt. Ramböll har gjort en rapport där vi har tittat på resultatet av de här checkarna i mer svepande termer. Så vi får se om ett sånt här initiativ kan komma på nytt. Jag kan inte svara på det ännu. Ja, det kan vi göra.
Tillväxtverket har också ett program för ungas innovationskraft som vi har jobbat med, och man är ung 18-30 år enligt regeringens definition i det. Och är det några näringar som framförallt unga människor vill starta verksamheter inom, så är det inom kulturella och kreativa näringar, med en särskild tonvikt på mode, design, musik och dataspel. Jenny Persson, att jag är bildkonstnär och aktiv i Miljöpartiet i Jämtland. Jag blir lite uppiggad att höra att ni liksom tycker att det ska, kulturen ska, och kreativiteten ska in på flera områden. Men sen blev jag också väldigt så här, nästan provocerad av titeln på seminariet. Och det är ju, dels är det innovation och sen är det institution. Och nu är ni ju flera här från institutioner, och hur tänker ni med det? För när jag tänker institution så tänker jag kanske något som inte är så progressivt, utan något som där man inte blir insläppt, som till exempel utövare. Alltså någon sorts. Och hur jobbar ni med det? Hur vill ni jobba mer med det? Eller ja, jag bollar över. Ja, men det är ju en jätteviktig fråga som du väcker där. Därför att det handlar ju om delaktighet och för vem vi är till för. Och som kulturinstitution, som museum, historiska museet, så är ju vi till för alla. Och vill också bjuda in alla till att finnas hos oss. Och det är därför jag också ofta pratar och tänker kring den här maktfrågan. För jag tycker inte den är helt oviktig just i det avseendet. Så makten över rummet, det offentliga rummet, det halvoffentliga rummet som ett museum är. Makten över att formulera idéer. Eller beslut kring olika typer av publika aktiviteter. Vi har jobbat ganska mycket med olika typer av konstutövare eller kulturutövare genom åren. Och då kommer ju den här diskussionen hela tiden kring var går gränserna, var är våra så att säga skall- och bör-krav, men vad är också du som kulturutövare, konstutövare, bildkonstnär, vad är dina skall- och bör-krav? Och det är ju en förhandling som man måste föra, en diskussion som man måste våga ta. Tror jag tidigt i olika typer av sammanhang och samarbeten. För att det är ju, och vi har ju också ett krav på oss från våra uppdragsgivare att faktiskt jobba med samskapande och delaktighet. Och det måste vi ta på allvar. Det är en viktig del. Och då behöver vi fundera på var vi också kan överlämna saker och ting, beslut, till andra att få formulera. Och då, det är en träning. Det är verkligen en träning. För att vi är så vana och skolade i att faktiskt arbeta på ett visst sätt. Så att där är det ju att vara ute på oprövad mark. Och då måste det också vara tillåtet att göra lite fel, tänker jag. Även för en institution att trampa i klaveret och göra om och göra rätt. Eller på ett annat sätt. Robert? Just det här att göra om. Och göra fel och göra om och göra fel och göra om. Där tror jag, där har du en nyckelpunkt egentligen. Ja. Och hitta ett utrymme där du som institution har möjligt att göra ett plattfall och fullständigt misslyckas. Ja. Det är en förutsättning för att verkligen kunna få in en innovation. Liksom. Mm. Du behöver inte göra det över hela i din verksamhet, men ha ett litet hörn här. Mm. Testar vi nya saker. Mm. Och vi kan tappa kontrollen helt. Mm. Och det är okej, så länge det är en kalkylerad risk som vi lägger in. Vi gör fel, vi gör rätt på ett nytt sätt. Mm. Astrid? Mm. Jag tänkte, jag har ju suttit lite på båda stolar. Jag har varit jagat trender och levererat i tid. Och jag har, så. Men nu jobbar jag med Stadsteatern och Skånes Dansteater med ett kostymörprojekt. Jätteintressant. Så nu får jag jobba liksom i en institution tillsammans med dem, fast som extern, vad heter det, formgivare. Och det är väldigt intressant. Det som är absolut mest slående när man kommer från den här, vad ska man säga, vanliga världen som drivs av pengar, som jag anser att kanske kulturen slipper den största stressen i alla fall. Det finns inga kvartalsrapporter riktigt att gå efter. Eller försäljningslistor. Det finns det säkert, men de når liksom inte ända längst ner. Då är det att det finns ett lugn och det finns en säkerhet och det finns någonting som är väldigt, väldigt grundat. Det finns tid att göra de här misstagen. Eller att till och med få ta experimenten och ta dem hur stora som helst. Det finns ingen
kritiken att inte sälja alla biljetter ända ut till sista rad och även gången. Det är inte det vi jobbar på. Vi kan liksom inte spräcka. Det finns inte 3000 platser i Stadsteatern, utan det finns ett visst antal stolar. Så man kan liksom inte göra en större vinst. Det kan man alltid göra på andra sidan strecket. Jag tycker att det har varit väldigt intressant att se när man kommer från andra sidan och se den här. Det finns en självsäkerhet som jag har uppskattat otroligt mycket. Liksom. Det var bara en parentes. Så att det, hoppa på dem och vara med och gör något. Bara. Fångar den båden. Tack Astrid. Vi har en fråga här. Hej, Cecilia Rydinger-Alin, rektor på Kungliga Musikhögskolan. En fråga till Per-Ola Remmar och Tillväxtverket. Du nämnde att ni har... att ni har haft entreprenörskap inom högskolorna och i läroplaner. Det var jag nyfiken på också, hur ni följer upp det. För vi utbildar ju så att säga framtidens musikentreprenörer, och hur kan ni ta hand om dem när de kommer ut ifrån högskolan? Ja, det var ju vår... Är micken på? Ja. Det var ju vår ambition med det här pilotprojektet kopplat till uppdraget till handlingsplanen, att det här skulle vara en pilot och att högskolorna sedan själva skulle ta över och driva det här nätverket, och att vi mer fungerade som en katalysator att vara med och sätta igång det här. Och det var organisationen för småföretagarforskning som heter Esprit som hjälpte oss att hålla ihop det här nätverket. Och jag tror att de på eget initiativ, jag är inte helt uppdaterad på det just nu, har jobbat vidare med det här på något sätt. Om det är svar på din fråga. Vi ska börja runda av, vi har 2 minuter kvar på scen. Och jag har en fråga jag vill ni ska gå runt hela varvet här för att avsluta. Och det är, vad kan du stärka upp i ditt arbete för att bidra till mer samverkan mellan kulturaktörer och andra samhällsaktörer? Och jag skulle vilja att ni tar 30 sekunder var. Väldigt korta, så nu kör jag klockan igen, mina vänner. Är ni redo? Ja. Vem börjar? Ja, jag kan börja. Du börjar igen, Sofie. Jag är ju, råkar ju ha förmånen att vara chef, och jag tycker att en av mina viktigaste uppgifter är att gjuta mod i våra medarbetare så att de vågar ta stora steg utanför vår institution och samarbeta med andra. Och att, att de får pröva det, det gör de väldigt mycket. Och vi samverkar med jättemånga. Men att det, för mig är det en viktig del i min vardag att ingjuta det modet och de möjligheterna. Tack så mycket, Dragan. Ja, det är egentligen bara att fortsätta på den vägen som är inslagen så att säga, och nöta in detta här att institutionerna och medarbetarna ska vara med i att utveckla verksamheterna och vara öppna för nya intryck och inte bara göra det som vi är fantastiskt duktiga på. Mm. Tack. Ja, jag tror också att ledarskap är jätteviktigt, men också ett utåtriktat ledarskap, det vill säga att man själv nätverkar och träffar andra och på det sättet också rör sig, visar exempel på hur man kan göra. Vi kommer ju bygga scenkonstmuseet som öppnar 2016, och det kommer ju vara en plats så att säga där vi öppnar för ett medskapande och ett deltagande på ett helt annat sätt än det museet har fungerat tidigare. Och det är också ett sätt att i verksamhet öppna dörrarna till verksamheten så att säga, släppa in fler personer att ta del, att använda de resurser som ju faktiskt museet har som är allas, och att därefter liksom själva kunna skapa med det. Det tror jag. Tack. Jag håller lite föredrag och arbetar med elever om kreativitet och skapande. Framförallt nu har jag ägnat mig åt dem som jobbar med exakt samma sak som jag gör. Men nu när jag har varit här så känner jag att jag måste ju prata med helt andra människor. Så att det är det jag ska göra. Jag ska ju prata med folk som inte gör någonting med händerna. Och som kanske för alla har en kreativ process. Jag tror att hitta sin egen, liksom, när det blir glimmar till. När det liksom faller på plats. Och hitta det. För då kan man inspirera nästa människa. Det tror jag att jag ska göra. Vi pratar om det här verket som exempel, och det är väl egentligen det handlar om. Vi tänker fortsätta samarbetet med Collaboratorium Makerspace i Göteborg och hela makerkulturen och bredda upp och vidareutveckla det här med öppna processer och se hur mycket kan man få till liksom, en kontinuerlig diskussion under hela utvecklingsprocessen av verket. Så att det är där vi ska hålla på. Tack.
Vi jobbar redan med ett möte mellan kulturinstitutioner inom Region Skåne och medieföretag, digitala medieföretag. Och jag tror att vi måste skaffa oss lite bättre tålamod och faktiskt försöka hitta ett sätt att fördjupa digitaliseringen av kultur. Det går inte att göra det på ett ytligt sätt, utan det handlar om publikutveckling och ett ökat engagemang, möjlighet att producera och att visa och att engagera publiken. Så publikutveckling, tror jag. Mm. Och som statlig tjänsteman skickar jag in då att våga tänka nytt, att tänka i nya gränssnitt, prova det som vi inte har gjort förut och våga riska också. Och vi lär oss också av det som kanske inte alltid faller så väl ut. Och sen är det viktigt att vi talar med entreprenörer och företagare och icke om dem, vilken vi kan ha en tendens till ibland som kommer för det offentliga främjande systemet. Ett exempel på det här är faktiskt konferensen som Tillväxtverket anordnar, nu blir det lite reklam här, i september, 23-24 september i Umeå, internationell konferens. The Impact of Culture, Creative Businesses for Sustainable Cities. Välkomna till Umeå då. Så var reklamen slut, PO. Tack så mycket. Jag tar med mig det här med, som ni har berättat, hur möter man varandra på lika villkor. Jag tar med mig upside down code, alltså våga göra misstagen och se vad kommer utifrån. När man inte satt mål från början, vilka nya lösningar hittar man? Jag skulle också försöka ge med er någonting, och kanske alla här andra också. Jag vet att man hade det i Kronoberg under en period, att alla som fick kulturanslag skulle göra i alla fall ett möte per år med en aktör som var så olika dig själv som möjligt. Det kunde vara med MC-klubben, det kunde vara med PRO, det kunde vara med vem som helst, för att se, bara skapa ett möte. Tänk om vi alla skulle ta ett möte med någon som vi aldrig skulle träffa i vanliga fall. Vad skulle växa ur det? Så det vill jag skicka med er idag. Och sen ska jag säga att klockan 14.30 kommer ett nytt program här på scen, och det handlar om framtidens museer, nya modeller för samarbete. Så ta en kaffe och kom tillbaka hit in halv tre. Tack så mycket.